allihop. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och skoj och bygga någonting skoj. Det går motor och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Det här är grävmaskinen Scoops garage. Undrar vad Scoop planerar att göra. Leo hälsar på hos Scoop. Och det verkar som robotarna ska ut och fiska. Wow! Scoop lägger stenar i en skål. Det överraskar Leo. Leo! Jag såg dig inte. Hejsan, Scoop! Följ med in! Jag vill göra ett akvarium. Det är därför Scoop har stenar, sand och en skål. Tror du inte fiskarna kommer tycka att skålen är för liten? Och? Vi bygger ett stort akvarium. Ett jättestort. Ett enormt. Det gör vi. Det här är Leas garage. Hejsan. God morgon. Vart är de på väg? Kompisarna har åkt till skroten. De letar efter glas till akvariets väggar. Scoop, jag har hittat lite. Vad är det för fel, Lea? Jag blev orolig för er. Har ni tagit sönder ett fönster? Nej. Vi ska bygga ett akvarium. Får jag hjälpa till? Ja, såklart. Jag hämtar delar. Ja. Lea har kört iväg. Och precis när hon åkt kommer Lifty till skroten. Han vet inte vad som hänt här. Underbart. Lifty, du kan väl lyfta? Hej på er. Vad ska vi lyfta? Dela till ett akvarium. Lea kan visa dig. Lifty åker iväg för att hjälpa Lea. Kompisarna har snabbt fått sina sysslor gjorda. Lea lastar av delarna till akvariet. Lifty tar långsamt emot glaset som Leo lastar av. Var riktigt försiktig så det inte går sönder. Dags att sätta ihop delarna. Vi sätter först ihop en ställning som akvariet kan stå på. Inuti kommer det att finnas en gul hylla. Vi placerar en luftpump ovanpå. Fiskar behöver syre för att andas i vattnet. Några dörrar. Några hjul. En bottenplatta till akvariet. Fyra lister. Lite glas. Ett blått tak. En matbehållare. En lampa. Sand och sten som dekoration.
Det är en vattenkanna med vatten i. Ja då! Lifty har hämtat snäckor. Wow! Wow! Vad fint det blev! Kompisarna rullar bort akvariet till Scoops garage. Här kommer fiskarna verkligen trivas. Men var är fiskarna då? Titta, nu kommer robotarna hem från fisketuren. Får vi låna några fiskar av er? Åh, robotarna tror att Lifty vill äta fiskarna. Nej. De vill ju stoppa fiskarna i akvariet. Nu tänder vi lampan till fiskarna. Vad fint! Men jag skulle vilja ha fler snäckor där i. Det betyder att det är dags att åka till Snäckön. Alla åker iväg för att leta snäckor. Det är bara Scoop som stannar kvar och tittar på fiskarna. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och stav och bygga någonting skottet och motor och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Leo. Lastbilen Leo. I det här huset bor Scoop. Jag undrar vad han gör. Han läser i en kokbok. Hej på dig, Scoop. Ska du laga mat? Va? Ja. Jag ser inte vad det står. Det beror på att det är mörkt här i ditt hus. Du kan inte läsa receptet. En ficklampa. Då ska det nog gå. Okej. Mjöl. Ägg. Oj då. Det är inte så lätt att hålla ficklampan och vända blad samtidigt. Vad är det du lagar, Scoop? Pajer! Hej, Leo! Ska du hälsa på Scoop? Ja! Scoop har en överraskning! Det finns te på bordet. Oj då. Scoops pajer ser ut som brända kakor. Det gör inget. Vi kan väl smaka? Det var konstigt. Varför smakar inte pajerna gott? För att jag läste receptet i mörkret. Jag såg inte var det stod. Men ficklampan då? Den är opraktisk. Varför öppnade du inte kylskåpsdörren? Leo, kan inte du hjälpa Scoop? Ja! Vi bygger en lampa. Leo vet hur de ska göra för att Scoop alltid ska ha tillräckligt med ljus. Han ska bygga en bordslampa. Då kan Scoop tända den, läsa receptet och göra goda pajer. Nu har jag allting. Jag också.
Jag undrar vad de håller på med. Lea kikar in genom fönstret för hon vill se vad Skop och Leo gör. Här är skruvar, muttrar och batterier. Leo och Skop gör en bordslampa. Det här är själva botten. De sätter ihop lampan med de skruvar och muttrar som Skop hade med sig. Sen ska skärmen monteras. Och skruvas fast. I med batterierna. Glöm inte strömbrytaren. Är ni med? Haha, titta! Alla vill se vad som händer hemma hos Skop. Oh. Men lampan lyser ju inte. Mm. Men det finns ju ingen glödlampa i lampan. Jag vet vad det finns än. Jag slänger soporna samtidigt. Det är inte så trevligt att spionera på andra. Ja, men det gjorde vi inte. Vi vill bara hjälpa till. Jag har en glödlampa till dig. Ja, Lifty har rätt. Robotarna vill gärna slänga lite sopor. Visst är det så, robotar? Robotar! Tack för hjälpen. Häng med. Skop, titta. Ja, du hittar visst mer än bara en glödlampa. Hörrni, ge glödlampan till Skop. Då blir han nöjd. Mm, tack så mycket. Tänd lampan. Perfekt. Nu sätter vi igång. Nu kan du läsa i kokboken. Mjöl, ägg, blanda allting. Försiktigt, det går för fort. Pajformar. Och i med degen. Nej, låt bli. Du får inte äta degen, robot. Och nu får vi vänta lite. Under tiden kan vi diska, tycker jag. Jag håller koll på pajerna. Så att de inte blir brända. De är klara. Det luktar jättegott. Och nu ska grädden spritsas. Nu är de klara. Vilka fina pajer ni har gjort. Så duktiga ni är. Lyft ihop skor. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och stoj och bygga någonting skoj. Det går motor och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Titta, det ligger en liten båt ute i vattnet. Och robotarna är på båten. De fångar fisk. Men de har inte fått någon fångst. Robotarna har tråkigt. Det är tröttsamt att vänta. Åh, där är några fiskar.
Blå robot, vänd dig om. Hallå? Du måste ta oss dit, ut i sjön, bort från land. Den blå roboten hoppar av glädje. Gira babord. Nu fiskar robotarna på rätt ställe. Men fiskarna nappar fortfarande inte. Och det börjar bli mörkt ute. Det är natt nu. Dags att åka hem. Men vart kan de åka? De ser ingenting. Bilarna har bestämt sig för att ha några tävlingar nu på morgonen. Vems bil når mållinjen först? Du kommer inte förbi. Det ska vi nog bli två. Leas bil tar sig förbi. Oj, en olycka. Den röda roboten har kommit till vännerna. Han vill visst berätta något. Robot, vad är det som har hänt? Strunt i det. Han förstörde mitt race. Men jag skulle ändå ha vunnit. Vänner, roboten behöver verkligen er hjälp. Hans kompisar åkte ut med en båt igår och kom inte tillbaka. Ni måste hitta dem. Vi åker och räddar robotarna. Jag först. Gänget åker bort till flodbanken där robotarna fiskade. Det är tomt, ingen är här. Ska vi ta oss lite högre upp? Vilken bra idé, Lifty. Där uppifrån ser man mycket bättre. De är i sin båt. Båten drevs av strömmen till en ö medan robotarna sov. Och de vill fortfarande inte vakna. Vi åker och räddar dem. Ja, det är dags att de vaknar. Och vi tar och bygger en fyr. Så inga fler försvinner till sjöss. Nattetid lyser fyren starkt så att båtar ser vart de ska åka när det är helt mörkt. Här är grunden till fyren. En hiss för att ta sig till toppen. Tornet får många våningar. Det börjar bli högt. En plattform högst upp. På plattformen ett litet rött torn med fäste för en kraftfull lampa. Ett lila räcke runt om så ingen trillar ner. En dörr. Några runda fönster. En dörr ut till avsatsen. Och ett större fönster. Det här är en stor roterande lampa. Glasskivor placeras runt om och ovanpå ett tak. Så bra! Scoop och Lifty räddade robotarna. De är redan på väg tillbaks. Men de lyckades inte få med sig någon fisk. Vi har byggt färdigt fyren nu. Tänd fyren! Robotarna far iväg för att tända fyren. De åker upp till plattformen. Dra i spaken. Lampan snurrar, men den lyser inte. Vi glömde glödlampan. Vilken tur att Lifty har några glödlampor. Vilken av dem är störst? Den här blir nog bra. Tack så mycket, Lifty.
robotarna tar med glödlampan till toppen. Nu skruvar vi dit den. Så där ja. Tänd fyren nu, roboten. Den fungerar. Den lyser så fint. Fyren som våra vänner byggde lyser väldigt starkt. Nu kan båtarna se hur de ska ta sig till land, även när det är natt. Nattliga fisketurer. Ja, det stämmer, Skop. Fyren lyser upp så man kan se fiskarna, fiskeredskapen och kustlinjen. Haha, verkar som den röda roboten inte tycker det är en bra idé.